Tjena, i gruppen sitter inte med. Jaha, ska vi åka linje 71? Yeah.
väger L riktning mot IKEA. Hoppas på. Ja. Ja, då har jag på volymen 3 växlar, då kan vi lyssna. Jag har inte lagat in på 3 växlar. Ja, du är tråkig. Men jag kan höja volymen ändå. Ska du bara ropa? Det blir bättre om ni sätter lite längre fram. Men det finns ju inte plats. Jo, det finns en plats här. En plats, ja. Inte 4 stationer ska du ropa nu. 74. Du skojar. Och jag kör den nya sträckningen som gäller från och med 12 december alltså. Vi har nya böcker allihop. Ja, det är bra det. 140 000. Nästa stadshuset. Vi är höger till stadshuset. Vi är nästan Alfen Freud servicehus. Det är vänster till stadshuset. Sankt Olofsgatan. Sankt Olofsgatan här naturligtvis. Vi åker på Storgatan. Ja, det var dåligt. Jag erkänner. Ja, svänger vi höger här. Ut på Sankt Olofsgatan. Sen blir nästa Botvinsgatan. Rakt fram i trafikhuset måste det vara. I slutet på den här vägen svänger vi till, vi får se vart vi svänger. Hållplatsen heter Kvarnkorget, jag gissar att vi svänger till vänster. Ja, vi svänger till vänster här. Det är
Nästa, Rödinggatan. Trafikljuset svänger till höger.